alle sammen. Da har jeg tatt turen over fjellet til Vestlandet og til Sillabyen Haugesund. Her holder Sascha til, som er franchisetaker i Skousen Haugesund. Vi skal prate i dag om noe som du er veldig god på, Sascha. Faktisk best i Skousen. Og det er forsikringer. Jeg føler jo det at vi har et veldig ubrukt potensiale når det kommer til forsikring. Siden du er så god på det, så synes jeg det at du skal forklare litt om produktet. Mm-hmm. Så vi kan begynne i den enden. Ja, det skal jeg gjøre. Forsikringen, Full Care Plus, som det kalles, det er en forsikring som er lagt av en firma som heter Trygg Forsikring, som eier det i syvende sist, som er veldig, veldig stor og en trygg firma, enkelt og greit. De eier også en firma som heter Moderna Forsikringer, og det er det samme som driver med de forsikringer du får på Elkjøp eller Expert. Mm. Så det finns pengar och professionalism bak firma, så det är väldigt trygg produkt att anbefala. Ja. Jag har faktiskt jobbat i Trygg Forsikring i en lång period, så jag kan garantera att det är ett seriöst sällskap, och det är också väldigt stort i Norge. Trygg Forsikring är ju tidigare Västra Försäkring. Yes. Hvordan bruker du forsikringen i en salgssituasjon? Hva er det som er effektivt med den forsikringen? Ja, jeg kan jo begynne med å si at vi har 35% dekningsgrad på forsikringen på den omsetningen vi selger for. Og det holder jo måten på alle måter under den skausen BB'en som vi vil ha, eller DG'en som vi vil ha. Ja. Og jeg bruker den. Försöker få in det så tidigt som möjligt i salgssamtalen. Gärna vi visar en produkt och vi jämför kvalitet, då kan man också gärna prata om att vissa är med enklare kvalitet, kanske bräcker lite enklare, hyller på körleskåp, när man pratar om pumper och sånt. Så när man pratar om kvaliteten av produkt, att försöka snika in en liten bit om att saker kan gå sönder, för att sen referera till det i slutet när man gärna står och slår in salget då. Då kan man återkoppla till det man har sagt tidigare och presentera försäkringen. Det är en måte. Så det du säger är att den däckar egentligen allt av slitagedelar. Hvis man är uheldig och bräcker en plastikhylle som vanligtvis är det, så får lika väl gått på någon garanti, så däckar den alla slika ting så där. Stämmer det. Den däcker uheld. Det är dock inte så väldigt vanligt med uheld på vaskemaskin. Han står som regel där han ska. Men säg hvis du glömmer en nyckel inne i lomma, och den åker in i tommen och ödelägger, ja. Däckar han det. Den däcker funktionsfel i 5 år, och funktionsfel, det blir ju mer eller mindre som en garanti. Helt i 5 år. Du har garanti i 2 år, men har du funktionsfelen till 5 år så är ju allt däckat. Och du får service på hemadressen utan att betala det. Men också slitage. Och då har du belger på vaskemaskin, du har knappar, hyllor, allt sånt egentligen. Så det är verkligen en fulldäckande försäkring. Och jag har sålt försäkring i Elkjøp, och det är något helt annat. Det är nästan kun uheld. Okej, intressant. Och där lyckas vi sälja det, så vi ska definitivt klara att sälja det här, för det finns god potential. Ja, det är rätt och sagt ett fantastiskt produkt. Det är ju säkert att vi självklart önskar att hela tiden få mest möjliga pengar för produkterna våra. Hur brukar du detta konkret när du är lika vid att close ett salg? Fortell lite några goda tips där. Ja. Vid closing av salg så är det väldigt lätt att ge rabatt för att lucka i salg. Och alla är vant med 10% rabatt eller 15% rabatt. Det är bara ett tall i huvudet. Men det funkar ju väldigt bra att closa med mer värde, för exempel transport eller vad det handlar om. Och försäkring är en typisk sån måte. Hvis vi berättar för kunden att i den här packen så har du också 5 års total garanti, och pratar så gott vi bara kan om försäkringen. Det här ingår på alla de här produkterna. Så jag kunde få en otroligt god trygghetsförelse. Vi berättar inte ens om priset på försäkringen. Vi ser att det här ingår i den här packepriset. Ja. Så jag har gjort ett räkneexempel. Hvis vi ger med 5 varor, en vanlig vitvarupacke. Mm. Försäkringen kostar i snitt 5,99. Det är lite olika beroende på risikogrupper och sånt. Ja. Så 5,99, 5 varor. Det är en kostpris till oss till 1,557. Ja. Och 1,557 i rabatt är inte mycket pengar när det är de stora salgerna. Och det är en unik ting som vi säljer, som vi kan tillby, som andra firmor inte kan tillby.
Fantastisk. Så det har vi fått veldig bra respons på. Så føler jeg i hvert fall veldig mye klokere på forsikringsprodukter, og det er jeg helt sikker på at de andre ute i butikkene også gjør. Så tusen takk for en god gjennomgang, og lykke til. Tusen takk for det. Takk skal du ha. Og lykke til dere også. I'm moving to a